Allt är ju där med er, är vi klar? Det är ju klar. Ja, okej, på. Och här. Det är ju riktigt luft. Luft är bra för att dra på lite mat. Det är ju kul på den här. Nej, det där var ju inte något, det där. Det var faktiskt inte. Det var inte kul på den här. Den var inte gammal nog. Den har stått i kölskap. Det där var ju inte något, det här. Det luktar bara luft. Ja, det här är glad vi har kört upp luft. Hvis det är någon som har lust att fjärta så är det bara det om det här. Det kommer så bra luft. Jag luktar inte en shit. Jo, inte jag heller. Jo då. Åh, helvete. Där ja, nu. Åh, fisch. Och det här är ett folkfri. Det är ju sill. Det är ju strömming. Åh, sjävla. Det här tror jag är kveta bit på. Nej, det var bara hopp i det. Det kan man inte. Det kan inte vara något dåligt. Jag har face på. Du fick kniven. Du glömt att filetera det här. Någon som blir kvarm. Vad sykt! Vad starkt! Ja. Du sa att de har en saltsmak. Det är gott. Nu behöver man inte gå ut till. Nu måste han ha något mer. Du är inte klar heller den där botten. Men det är dålig press, Ben. Hörde du att... Ja. Jag tar på mig solbrilla för att rasna fest. Vad är det där för något? Fy helvete, hur det luktar. Åh, satan. Nej. Jo, ta nu en bättre. Inte med den första i hvert fall. Den var klar där då. Ja, men det var gott. Jag ska ha kniven. Du gjorde det, ja. Det är bara vi som ska äta det här. Den svarta där. Oh. Vet du vad de kallar det här fisket för? No. Havets sölv. Nej. Åh, fy fan. Tar du inte? Nej. Hå? Så måste du låsa knösen i boxen. Eller övergå. Nej, jag har glömt löken. Löken var god. Du måste sticka hela näsan i dig. Åh, det där. Jag vet inte det. Jag känner lukta. Pröv då. Pröv, du. Men du har ju starka saker att köra dig ner med. Ja, bara ta du då. Nej, det går fint. Det var mystisk konsistens. Det må ha kraftig dålig råd att äta det här. Nu igen står det bara harsk hajspäck och sommarfuglar i Thailand igen. Ja, då vill vi kryssa det av på listan. Varför går nästa? Hä? Smakligt. Oj, jag älskar. Fy fan. Det var... Det var starkt. Det var starkt smak av det. Nej, det var... Men den konsistensen där var... Det var ju helt mystiskt. Det luktade dritt. Jag känner ju hur den ska flass. Jag vet inte hur du ska känna konsistens. Jag känner hur den ska bränna mig. Ska du ha det? Jag tror jag tar lite salat. Salat, salat. Jag liker ju inte sushi, så jag kan ju inte... Sushi lika. Jag hade en bit. Ja, men det var bättre när du hade massa potetter. Nej, vet du vad? Nej, det där är ett av fan inte. Nu får du bara. Nu ska jag äta. Det låter uppgått. Åh, fint.
Det luktar fan. Men det var inte så kraftig lukt som man jag trodde det var. Alltså, det var kraftig när du... Nej, för du såg den där som var på YouTube. Den var ju helt sån här. Det var säkert sån här XO. Ja, XO. Jag får låna den. Ja, låna bara du. Jag får skölja vakt nu. Ja, men hvis det kommer fler, det vill nog bor det stå. Jag tror fugglarna också lär det där stå. Ja. Theodor. Nej, fy fan, nu luktar det. Mm. Ja, vänt nu lätt. Slapp av. Ta vi så? Ta bara bättre lätt. Vänt nu. Vi vill till. Ska jag filetera det där? Ta filetera. Jag bara slutar och lätt av. Lägg den nu. Om man trodde rätt. Det var inte gott. Det där var gruvan. Jo, det är ju lever. Här är inhållande. Åh, för fan. Är det grett att kasta upp? Nej. Nej. Nej, nej, nej. Ja, då är det. Då kan jag. Åh, det är så gott nu. Det kommer inte upp på det. Nej. Jag har klart och spött ut för det kommer. Åh, ja. Jag tog två runder. Här var den där, det här var ju stor förskäll på. Den minns var ju inte sån. Nej, min var sån på rör. Men det där du har ju tagit innehåll. Vad? Det där är ju magen. Du får med på det. Är det det vi har tagit? Det var det, ja. Jag kommer med ryggen, jag kan inte ta ryggen. Det går nog gott. Ja, sen så var det lika. Nej, det går fint. I helvete. Åh, helvete, du gjorde spest innehåll. Det är rång, det är rört det var som rör konsistens på. Jag vet inte hur de...